Hallå igen, Emil här och Rasmus fortfarande i Partille Arena, ja. Och vi inväntar matchen mellan Lasse Bäckelund och Simon Simme Nystedt. Vad tror du? Vad känner du om den här matchupen? Det är en stjärnkamp, som man ska säga. Ja, absolut. Två oerhört duktiga spelare. Simon Simme, en av de mest lovande svenska spelarna, ställs alltså här mot Lasse, som också är känd som Kongen. Och vi vet ju från hans senaste match att han gjorde ett oerhört snyggt mål med Ronaldo. Mm. Fantastiskt. Kanske hela dagens delikatess just det målet. Ja. Och i och med det så tog han sig vidare till kvartsfinal i Winners Bracket efter den vinsten då mot Röle Gnaget. Och Simme står alltså för motståndet i den här matchen. Vinnaren kommer gå vidare till semifinal. Oj, oj, oj. Det börjar bli allvar nu. Mm, nu är det verkligen allvar. Det är ju imorgon söndag som allting kommer att avgöras och det är då prisbotten på 100 000 kronor kommer att delas ut. Närmare bestämt 60 000 kronor till den som vinner, 30 000 till tvåan och 10 000 till trean. Så matcherna idag är ju oerhört viktiga självklart, men det är ju imorgon det avgörs på riktigt. Mm. Nu är vi alltså i kvartsfinal i Winners Bracket, så det börjar hetta till liksom. Och de här två spelarna är oerhört duktiga, det vet vi. Så jag väntar mig en riktig stjärnkamp som du var inne på. Två giganter. Giganter, exakt. Möts hyfsat tidigt då i turneringen. Vi har ju inte sett Simme ännu. Jag antar att du är lite nyfiken på honom kanske. Ser hur han spelar. Nyfiken. Mm. Det ska bli intressant. Och Simme är ju en väldigt dedikerad spelare. Många av helgerna brukar han spela alla sina för Champions-matcher, både på PlayStation och på Xbox. Oj. Så det blir ibland 80 matcher per helg för honom. Och hans ålder på 17 år gör ju att han har ju framtiden framför sig självklart. Men redan nu har han oerhört mycket erfarenhet av den här typen av tillställningar och turneringar. Mm. Så vi ser fram emot att se Simme alltså här på main stage alldeles strax i matchen mot Lasse Bäckelund som representeras av Odense bollklubb. Och ni kan se att han har tröjan på sig där också. Just det. Det vore ju häftigt såklart om några allsvenska klubbar kunde ta efter det här. Vi har ju sett många finska spelare och danska framförallt att de är kontrakterade av riktiga fotbollsklubbar. Ja. Så det vore ju onekligen häftigt. Gällande Simon då, i och med att han inte har medverkat just här på main stage, så kan det vara lämpligt att vi går igenom vilka spelare han har tagit sig förbi till den här kvartsfinalen. Den första var Robin Bolero Gesang, som han ställade av alltså i 16-delsfinalen. Efter det mötte han Guled C. Mohammed i 8-delsfinal och tog sig vidare i den matchen. Och nu är det alltså Lasse Bäckelund, eller Kongen, som står för motståndet. Vi vet också att Simme har ett oerhört bra lag, framförallt på PlayStation, som är hans main-konsol kan man säga. Han spelar de flesta av sina matcher på PlayStation och har ett riktigt saftigt lag. Vi kommer få se det i bild såklart senare, men vi kan nämna att han har Team of the Year Ronaldo, Team of the Year Suarez och röda för Champions Inform-kortet Gareth Bale till höger. Så han har den där trion som är helt fantastisk egentligen. Han har alltså inte Messi, men Bale är en lite starkare... Ja. Spelare lite bättre fysik liksom och passar många av spelarna här lite bättre då jämfört med att spela med Messi. Yes. Utöver det har han till exempel Vidal, Modric, Alaba, Boateng, Ramos, Neuer. Mm. Det är ett saftigt lag. Extremt saftigt. Vi ser fram emot att se såklart hur det går för honom. Lasse spelar med en fembackslinje som vi uppmärksammade i hans match här på Mainstage då mot Röle Gnaget. Det gick ju inte så bra för honom i första halvlek. Han låg under i den matchen. Men sen ändrades egentligen allt när han bytte tillbaka till fyrback. Mm. Tror du att vi eventuellt får se det från honom från start nu i den här matchen? Fyrback direkt? Det tror jag inte. Nej, jag tror faktiskt inte heller det. Utan han känns ganska låst i sin femback som han var inne på också i intervjun efteråt. Och det är det han vanligtvis spelar med. Och han bytte tillbaka till femback såklart direkt efter han tog ledningen dessutom i den matchen. Mm. Så vi kan förvänta oss en likadan startuppställning och vi är alldeles strax klara för avspark. Ni ser på skärmen att Kongen ställer upp med Odense bollklubbs hemmaställ, såklart. Och Simme har Sveriges landslags hemmaställ. Ja. Det är kul att se. Absolut. Ja, ni ser ju. Ja, här ser ni alltså Simmes lag på skärmen. Rätt stjärnspäckat. Definitivt. Och vi har ett litet sår här dessutom i publiken. Jag vet inte om ni i streamen hörde det, men det går ju ett sus liksom när man ser ett sånt där lag. Det är ju fantastiskt egentligen. Alla som är här önskar antagligen fint att de hade ett likadant. Ge bort bollen. Ja, ge bort bollen direkt. Ja. Är schysst mot sin motståndare då och ge honom bollen här direkt. Absolut. Vi har Carvajal till höger som spelar till Pepe och då har vi också bekräftat att han spelar med en fembacksuppställning även i den här matchen. Just från start. Mm.
kan mycket väl ändras såklart, men då kommer vi upptäcka det. Här har vi Carvajal i höger ytterposition. Simme bryter bollen med Alaba. Ronaldo kämpar för att ta tillbaka bollen i mitten och gör det också. Och detta är som sagt kvartsfinalen i Winners Bracket. Förloraren i det här mötet har inte åkt ut turneringen, utan man får en chans till såklart i det vi kallar för Loser Bracket. Absolut. Och det som har hänt under dagen till exempel i Loser Bracket är att Borås Legend, hemmafavoriten som alltså kommer från Borås, precis som Simmer då, han kommer strax utanför Borås i och för sig Simmer då, men Borås Legend har alltså lämnat turneringen. Han har förlorat två matcher och han är ute. Yes. Men för de här spelarna innebär alltså en förlust, inte att man är utslagen direkt, utan då gäller det att koppla på sitt bästa spel direkt efter och inte förlora en match till helt enkelt. Här har vi då Boateng i ganska hög position för och Lasse, passningen. Och där har vi en passning till Bale, och där har vi 1-0. Från ingenstans. Från ingenstans, redan i den nionde minuten tar kungen ledningen med 1-0 genom Gareth Bale. Mm. Här ser vi repris på målet, Boateng högt upp, passar till Ronaldo. Ronaldo i sin tur passar till Bale som sätter den via stolpe i nät. En fel fot. Fel fot dessutom, och Bale har bara 3 stjärnor i weak foot. Just det. Det vill säga, vissa av spelarna har i princip lika bra fel fot kan man säga som den rätta då. Vad har Messi? 4 tror jag. Han har det, han kan inte skjuta med högen på något sätt. Ja precis, han är hyfsad då med högen, men just Bale är alltså lite sämre då kan man säga med högen. Här har vi i alla fall Suarez, spelar till Modric, och där är det nära 2-0 faktiskt direkt. Och då är det ju nästan rullgardin alltså. Ja, han stressar fram oss för Simmer direkt. Han håller på att tappa matchen helt i upptakten. Nästa match som ni kan se på skärmen är Expect Sporting mot Agge. En oerhört het match den också. Alltså nästa kvartsfinal då i Winner Bracket. Så gå ingenstans. Vi vet att vi är lite efter spelschemat. Men vi kommer fortsätta tills vi säger till. Och jag hoppas att ni fortsätter följa både streamen och stanna kvar här då för er som är i Partille Arena. Bollen spelas ut till Alaba. Han söker Bale men når inte riktigt fram. Här kommer Simme då. Svag passning av Timo Modric. Eller förlåt, Kroos menar jag. Här har vi Neuer för Lasse. Han spelar lite riskabelt där faktiskt. Ja. Men klarar sig ur den prekära situationen. Mm. Här har vi Ronaldo. Väntar på överlapp från Carvajal. Men ja, han får faktiskt bollen där lite senare. Ja, så han klackar dessutom. Ja, han klackar igen där. Lite flipperspel, men bollen är till slut hos Simme som inte riktigt når fram där. Frispark också. Simme gillar att spela väldigt direkt. Det säger i alla fall min erfarenhet av att kolla på när han spelar. Han gillar den där liksom, snabba passningen framåt, en låg passning, hård längs marken. Just det. Och det kan ofta fungera väldigt bra, men det kan ibland innebära att han tappar bollen i hav. Och mot just Lasse då, som spelar med fembackslinje, så kan det ju bli svårt. Mm. Alltså, det är ju svårt kanske att hitta rätt just och hitta rätt öppning. Och framförallt om kungen kan hålla i bollen, då får han ju färre lägen så att säga. Här har vi då Suarez. Spelar till Ronaldo. Ronaldo är till vänster och kan försöka med ett inspel kanske. Men kungen reder ut den situationen och har bollen här med Modric. Spelar ut till Carvajal. Carvajal lägger en lång boll upp till Ronaldo. Här har vi lite av ett kontringsläge för kungen. Bollen stannar faktiskt hos Ronaldo trots att Simme bröt den där i ursprungligen. Här har vi Suarez som inte lyckas ta sig förbi och Simme rensar. Andra bollen vinns av Modric. Modric försökte hitta till Bale där. Det hade absolut kunnat bli en väldigt farlig målchans, men passningen gick inte riktigt fram. Här har vi en kontring för Simme. Ronaldo med bollen. Väntar in alternativ, spelar till Suarez. Ronaldo får tillbaka bollen ut mot Vidal. Vidal tar sig förbi sin bevakning. Han hittar in dessutom till Ronaldo. Jättefin skott, fint! Oj, oj, oj! Och Suarez lyckas inte riktigt kontrollera returen. Hade han gjort det, hade det varit ett garanterat mål. Här har vi då istället Kroos som väljer att spela till Vidal. Kroos har... Använder dem! Oj, här kan det vara ett mål! Nej! Och den går precis utanför av Suarez. Här ser vi en repris på läget. Kroos hade faktiskt möjligheten att skjuta här, men väljer att spela till Vidal. Kroos med täckers här. Vidal hittar tillbaka till Kroos. Ja, en jättefin aktion av Kroos som skjuter. Målvakten räddar och Suarez lyckas inte sätta returen. Nej. Här har vi direkt ett läge då för kungen. Men Simme hanterar situationen på ett bra sätt. Här har vi Modric för Simme. En sån där hård passningsmarka som jag pratade om, som inte riktigt går fram, innebär att kungen kan återuppta bollen i havet och kanske spela bort lite tid här.
Mycket bra passningsspel av kungen, vilket öppnar för Bale på vänsterkanten. Bale försöker sig på en fint som är nära på att lyckas, men Simme erövrar bollen och här skulle vi kunna se en kontringsmöjlighet kanske. Suarez tar löpningen, får passningen också av Bale. Suarez hittar tillbaka till Bale här. Modric in till Ronaldo. Tillbaka till Modric. Frisparka. Ja. Och vad säger du? Visst borde Simme skjuta där? Ja, det tycker jag. Du är ju en vurmare av skott. Exakt. Så du borde vilja se ett skott där, men han passar och det kanske lönar sig i längden, vi får se. Här är vi åtminstone Suarez med frispark och det är en väldigt bra frispark som går strax över ribban. Här ser vi en repris. Ja, skottläget här på Ronaldo, där kanske. Ja, möjligtvis. Och istället lägger han den tillbaka då till Modric som inte får kontroll över bollen och det blir en frispark som sen alltså gick strax över. Här har vi Bale för kungen. Ronaldo försöker sig på en fint, den lyckas nästan. Bale i andra läget då, tillbaka till Ronaldo, men Simme med bollinnehav nu. Försök till brytning det här med bakre foten. Hade varit bra om han fick behålla bollen där, men det fick han inte. Så nu kan Simme kanske skapa någonting. Modric spelar till Suarez. Det finns yta på högerkanten, men Simme går via mitten. Modric med en svår passning som hade kunnat bli fenomenal, men den hittar inte riktigt fram. Och nu är det inte alls långt kvar till halvtid. Frågan är om det kan hända någonting nu då precis innan halvtidsvilan. Alaba har bollen för Simme, spelar upp den till Ronaldo. Ronaldo till Bale. Bale till Ronaldo. Bale fortsätter löpningen men lyckas inte få tillbaka bollen där av Ronaldo. Ja. Och där blåser domaren av för halvtid. Här ser vi en repris av målet som kommer redan i den 9:e minuten. Gareth Bale alltså med högfoten via stolpen i mål. Och sen dess har det inte hänt jättemycket, eller vad säger du? Nej. Det är Simme som försöker komma tillbaka i matchen då och hitta läget. Han hade hittat ett läge där Suarez skjutit utanför. Ja, just det. Ja, det var faktiskt ett väldigt hett läge och där hade absolut kvitteringen kunnat komma. Så mycket spännande nu i andra halvlek att se vad som händer. Det är alltså kungen med ledningen, men Simme har haft en del farliga chanser och kommer absolut såklart försöka få till en kvittering här i andra halvlek. Vi vet ju dessutom av erfarenhet att Timo De Ronaldo och Timo De Suarez kan ställa till med en hel del oreda. Oj, och de kan oj, göra mål från ingenting egentligen. Så det är fortfarande en fördel som Simme har i den här matchen. Där försöker han återigen en hård passning längs marken mot Neymar som inte riktigt går fram. Hade han gjort det så hade det varit ett jätteläge för Simme. Simme tar bollen på nytt och då ska vi se om han kan skapa lite press här då. Spelar bollen till Suarez. Fin kontroll av Suarez som är nära på att hitta fram till Neymar. Men fembackslinjen står emot återigen. Det är ju såklart fördelen med att ha en fembackslinje. Att den är liksom kompakt centralt såklart med tre inre backar. Och det är svårt att komma förbi en sån mur. Framförallt när han har ledningen då som kungen har. Då kan han dessutom spela lite på det resultatet. Yes. Se där att fembackslinjen tar bollen på nytt. Här kan vi få se en kontring möjligtvis av kungen. Det kommer löpningar från båda håll. Här har vi Ronaldo med bollen. Försöker hitta fram till Bale. Oj. Ronaldo då för Simme. Hittar ut till Kanté. Modric. Fin passning ut till Ronaldo som hittar Suarez. Ronaldo kommer på överlappen. Här skulle det kunna komma en möjlighet för Simme. Oj. Där har vi Suarez och där har vi också kvitteringsmålet. Det där inspelet. 5 plus. Ja, väldigt läckert inspel och det är fina finter här. Perfekt timing. Mellan benen sådär. Ja, det är perfekt tajmat. Jag satt bara och väntade på när inspelet skulle komma. Ja. Jag tyckte mig se en lucka först, men återigen, det finns en anledning till att Simme sitter där han gör och inte jag. Och han har ju fantastisk kyla där i att bara vänta ut läget och sen hitta Suarez i mitten. Verkligen. Snyggt mål och nu är det alltså lika. Nu är det oerhört spännande att se vem som tar övertaget utifrån den här lika positionen alltså. Nästa mål blir oerhört viktigt. Ronaldo för kungen. Hittar ut till Walker. Walker tar sig runt Alaba, men Alaba sträcker ut ett ben och bollen går till hörna för kungen. Vi har inte riktigt sett ett mål på hörna idag. Vad jag kan minnas. Nej, det har vi ju faktiskt inte. Hörnorna har varit ganska ofarliga. Och det spelar ingen roll om de har slagit en kort eller lång hörna. Det har inte riktigt resulterat i något. Nej.
Här har vi alltså Simme med Vidal. Nå fram med passningen till Neymar. Det såg ut att vara ont om tid för Vidal där. Och lite flipperspel. Verkligen. Hade kunnat innebära ett superläge för Simme, men blev inte riktigt så. Här har vi alltså Neuer för Kongen som kan börja om spelet från backlinjen. Ja, håller pass där. Mm. Suarez hittar Ronaldo. Oj, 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 oj. Ronaldo tar löpningen och han är mer eller mindre fri. Det är Ramos som försöker störa honom. Ronaldo med skott. Fint, Ronaldo med skottet. Oh. Och det är en fantastisk block av Sergio Ramos. Fantastiskt, verkligen. Det såg ut där faktiskt. När Kongen slog passningen där så tänkte jag att nu är det antagligen mål. Ronaldo är ju oerhört snabb i de där situationerna. Mm. Men Ramos lyckades ändå hålla honom på halster och det blev till slut inte så farligt av det där. Oj, jag lyckas Simme komma förbi. Jag kommer in spelet till Vidal och det är 2-1. Där har vi det. 2-1 till Simme i den 72 minuten. Det är alltså Neymar som försöker på översiktsfinter där. Lyckas ta sig förbi via några studsar. Och det är Pepe som fläker sig tillsammans med Neuer där framför mål. Men det studsar ändå in i nät. Och nu ser vi då att Kongen överger sin fembackslinje. Och det måste han göra i det här läget. Ja. Inga konstigheter egentligen, men nej. Simme har tagit sig... Han har vänt egentligen. Ja. Ett 1-0-läge till 2-1. Det tycker jag alltid är kul att se. Och här ser vi honom såklart väldigt fokuserad på att behålla den här ledningen och gå vidare till semifinal. Mm. Och här ser vi Kongen i bild som ska försöka få till en kvittering och minst en förlängning då. Han skulle ju till och med kunna vända matchen under ordinarie tid, även om det inte är så sannolikt. Det är 18 minuter kvar ungefär av ordinarie tid och Kongen behöver alltså göra ett mål för att stanna kvar i det här mötet. Skulle han förlora så har han en till chans såklart i loser bracket. Här har vi ett inkast då för Simme. Juanfran till Modric. Modric tillbaka till Juanfran. Juanfran behåller starkt bollen. Snyggt gjort. Men Sergio Ramos kommer till undsättning till slut och tar bollen för Kongen. Modric då till Renato Sanchez. Bollen går ut till Walker på högerkanten. Här skulle vi kunna se löpning, men Alaba är där och stör. Viktigt, för Ronaldo kom faktiskt på den kanten. Renato Sanchez då vinner nickduellen ner till Walker. Och här har vi Ronaldo, som sagt, på högerkanten. Lyckas ta sig förbi med fenomenala finter. Och, jag fick lite flashback där till drömmålet förut. Verkligen, det var ju Ronaldo också. Och nästan exakt i den positionen på högerkanten. Men där är det offside och... jag såg inte om bollen gick i mål där, men det spelar ingen roll. Nej. 10 minuter kvar alltså av ordinarie tid och Kongen behöver satsa framåt här. Bollen går ut till Ronaldo på högerkanten. Han lite tillbaka till Modric. Modric in till Suarez. Renato Sanchez. Det finns yta på högerkanten, till exempel Ronaldo. Han hittar också Ronaldo. Här har vi ett läge där han skulle kunna finta en del. Han spelar istället till Renato Sanchez. Renato Sanchez kan klacka. Det är en straffsituation. Där. Men domaren blåser inte. Nej. Här ser vi läget igen. Det är alltså Ronaldo på högerkanten som till slut kommer spela in den till Renato Sanchez. Och Renato Sanchez får en liten tackling där av Kanté här, va? Till slut, eller om det är den spelaren till och med Alaba, ja precis. Och går ner där inför straff, eller inom straffområdets linjen och det hade mycket väl kunnat vara straff där. Men Simme klarar sig undan. Men nöd och näppe. Här har vi Ronaldo då. Sergio Ramos klarar. Spelar till Juanfran. Nu är det Modric med bollen. Hittar Ronaldo. Den där du! Han har fördel, vilket innebär att tar Alaba bollen här så kommer han antagligen bli frispark. Det blir inte det. Nej. Det tog för lång tid då med den där fördelen så det blev ingen frispark. Här har vi istället Kongen med Suarez. Suarez försöker sig på en berbaspin men den lyckas inte riktigt. Simme läser den snyggt. Här har vi en möjlighet då för Simme möjligtvis. Vidal med bollen. Han har en spelare som ligger där på mittplan. Det är Neymar. Men frisparken gör att han kan lugna ner spelet något. Nu är det Vidal vid bollen och det är bara tilläggstiden som återstår. Vi skulle mycket väl kunna se Simme gå vidare här. Och det enda som kan stoppa honom är ju ett mål här i matchens slutskede det här av Kongen. Inte över. Det är absolut inte över. Här har vi faktiskt en hyfsad möjlighet. Kongen med Suarez. Kan Suarez sitta på någonting? Han hittar hem den till Alaba. Alaba försöker till Suarez. Kommer han hinna den? Hinna den? Nej. Det gör han inte. Och inte domaren blåser av. Simon Simme Nystedt har tagit sig till semifinal i Nordic Champion 2017. Och här är vi målet som avgjorde matchen.
Neymar försöker sig på ett par översiktsfinter, lyckas via en tursam studs egentligen, hittar bollen till Vidal och Vidal sätter den samtidigt som Pepe och Neuer då fläker sig för att försöka styra undan bollen. Men det går i mål och Simon Simme Nystedt är alltså klar för semifinal. Ja. Vad tycker du om matchen? Det är ju bra, det är ju återigen en vändning då. Från 0-1 till 2-1 där. Ja. Väldigt starkt att inte liksom luta ner huvudet och säga adjö då, utan att kämpa tillbaka fast man ligger under. Ja, verkligen. Det tycker vi är imponerande och det visar ju på enorm karaktär såklart från Simmes sida. Vi kommer alldeles strax höra vad spelarna har att säga och vi återkommer då. Alla Tropses sociala profiler på deras Gather i webben och mobilen. Jaha. Grattis till en semifinalplats. Tack. Du sa till mig att när du kommer att du skakar. Gör du det fortfarande eller? Ja, det är därför jag håller micken med två händer. Ja, vad pulsen? Vad ligger den på? Ja, du. Jag vet faktiskt inte, men det är väldigt väldigt hög. Är det en adrenalin i rush eller vad, hur kan man förklara det? Ja, alltså speciellt när man gör målen också då kommer pulsen upp alltså. Direkt typ. Ja. Skapligt lag här. Ja. Det får man ändå ge dig. Hur många här skulle vilja ha Simons lag? Det var några som reagerade. Jag vet inte om du hörde det. Bara två stycken. Det var bara två. Du, hur viktiga är de här spelarna för dig? Ja, men de är rätt viktiga, det är de. Speciellt, jag köpte Kroos Team of the Year igår faktiskt. Och han har varit riktigt bra för mig. Vad är det som gör den sista lilla skillnaden? Alltså, de är mycket, mycket bättre än de vanliga korten, tycker jag. Alltså, de skjuter mycket bättre, de passar mycket bättre och, ja. Och du krigade på bra trots tidigt underläge där. Vad tänkte du? Jag kände att jag behövde få in kvitteringen så fort som möjligt. Och sen när jag väl fick in kvitteringen så kände jag att jag hade kontroll på matchen. Och sen så kom ju 2-1 då, vilket jag anade lite innan. Ja, härligt. And Lasse, good game. Thank you. But you scored an early goal, but then you faded a bit. Yeah, I don't think there's much to do against that attack. Yeah, he played well, didn't he? Yeah, sure. What do you think you could improve? I don't know. You don't know? Are you disappointed? I'll say I read his passes at both of his goals, but when I let him be in that situation, there's nothing more I can do. I shouldn't have given him the space on the wings. Okay, thanks and good luck.